Ljudlöst. Hej och välkomna! Nu är det dags igen. Det här är sjunde gången. Vi har gått över halva. Det är grymt. Idag har vi en ny person. En prio. Det är Lars Arkland Lundqvist. Vi har Ann-Marie Eklund Lövinder. Det är klar. Och kvällens föreläsare som är Jonas Söderström. Vi hade en omröstning inför den här sändningen då. Vad Jonas skulle prata om. Det vinnande bidraget blev den här byråkrati 2.0 och den beskrivs lätt som vi får bara fler och fler administrativa uppgifter och hinner inte med våra riktiga jobb. Det är ganska spännande. Men det roliga var att vi lottade ut en t-shirt, en sån där som Ann-Marie på sig. Det var en Joakim som vann den, men vi vet inte vilken Joakim. Vi har mejlat i alla fall, så att om du svarar så får du den. Så med de orden så varsågod Jonas. Ja, tack. Det här är den onda sidan av tekniken, den onda sidan av webben, av internet eller allt vad vi vill, allting som vi gillar. Förra veckan pratade vi om en massa saker som vi gillar, bamboozer och sånt där. Jag stötte på en debattartikel för några veckor sedan av några forskare från Uppsala universitet, forskare och lärare. Och de skriver helt enkelt att vi hinner inte med. Vi kvävs, vi dränks under mängden av styrsystem som vi ska hantera för att styra undervisningen. Inte för att undervisa, utan för att styra det här som vi ska göra. Och det här är saker som, ja, de har en lång rad exempel i den här. Vad är det vi måste hantera? Vi ska hantera alla de här systemen. Primulat, Uretur, Raindance, Urplus, Edgar, V3, D3, KDB, Uppdok, Time Edit, Akka, Pingpong, Opus, Elmat, Studentparan och så vidare. Det här är bara ett litet urval av alla de administrativa system som de måste jobba med. Och som de säger, att tanken var nog god här någon gång i tiden, att det var meningen att det här skulle effektivisera arbetet. Det är alltid så man säljer in det i alla fall, att det här kommer att sänka kostnader och göra det snabbare. Men tyvärr så ser verkligheten helt annorlunda ut. Och det är ett faktum då att många av de här systemen är väldigt dåligt gjorda. De är användarfientliga, de är inte användarvänliga, utan tvärtom. Där. Men man kan faktiskt fråga sig lite grann. Jag har ju skrivit den här boken som handlar om dåliga system, och de är ofta dåliga designer. Men man kan också fråga sig, alltså det finns någonting mer under det här som jag tycker är spännande att riva i. Va? Där. Vad de berättar är ju det att vad de upplever är ute på institutionerna, på högskolorna, och det här är förresten inte bara högskolorna, det finns en drös artiklar liknande, personer som från vården, från hemtjänsten, från grundskolan och från en massa andra ställen också beskriver samma sak. Vi får bara fler och fler administrativa system som vi ska hantera. Jag har inte med det här, men vi har nere i Helsingborg så de tittar på ett skolsystem där det en lärare förklarar, jag måste i vårt system dokumentera och pricka av 12 000 delmål per termin. Och det är ett antal klick för att göra alla de här sakerna. Och så här, ibland kan det vara upp till 24 000 sådana här delmål som måste pricka av per termin. Tid som hon egentligen skulle vilja lägga på att vara med eleverna och undervisa. Men det som är märkligt, det som de berättar här, är ju det att det är så att centrum hela tiden lägger ut mer och mer administration på då institutionerna i det här fallet. Nej. Institutioner får mer och mer göra det som centrum förut skötte. Men det som är märkligast, det är ju det att det är inte så att kostnaderna för den centrala administrationen minskar. Utan tvärtom, de ökar med så mycket som 6%, trots att man då lägger ut. Och det här är ju jäkligt märkligt. Och framförallt 6% är en otroligt hög siffra. Alltså en vanlig verksamhet i högskolan eller var som helst är ju glad om man får kanske 1 eller 2% att växa. Väldigt många får ju minus 1 eller 2%. Ni måste spara in, ni måste skära ner 1-2% på er verksamhet. Men den centrala administrationen får ändå plus 6%.
de frågar den här forskarna frågar administrationen här liksom, hur kan det här vara möjligt? Och då svarar administrationen och säger, ja men det här är inget ovanligt. Det här, vi ligger i nivå med andra universitet och verksamheter. Alla har den här typen av ökning. Så att vi är inte sämre just på Uppsala universitet. Ganska dåligt försvar egentligen. När jag läste det här i alla fall, tog del av det, så var det någonting som låg och tickade i mitt huvud, när bak huvudet var 6%. Vad är 6%? Det finns något långt här bak. Då är det så att 1955 så publicerade en då rätt okänd historieprofessor i Singapore en artikel i Economist som blev, kan man säga, historisk. Han hette C. Northcote Parkinson, han var sjöhistoriker egentligen. Och det han kunde visa, det var att antalet fartyg och sjömän i den brittiska marinen, om man tittar på det över en bra tid så här, då kan man säga att antalet sjömän hade ju minskat rätt kraftigt. Däremot så hade något annat ökat, nämligen anställda på marinministeriet. Och han kunde visa precis samma sak för det som då i Storbritannien då var Colonial Office, alltså det departementet som hade hand om kolonierna, hela det brittiska imperiet, vad heter det? The Empire! Imperiet. Men trots att antalet kolonier hade minskat kraftigt under tid, va, så hade antalet som jobbade på Colonial Office ökat. Och Colonial Office var aldrig så stort som liksom när imperiet i princip gick i graven. Där. Och det här kan man säga att det här, vad han förklarade i den här boken, hur han förklarade det med att en byråkrat vill anställa två personer att ha under sig. En byråkrat behöver ha personer, det finns ett antal sådana antaganden om det här då. Men han tenderar att anställa två personer under sig. Man anställer inte en, därför att då anställer man en jämlike. Och då måste nämligen båda två konkurrera om nästa chefspost. Men om man kan dela upp arbetet i två halvor och anställa två personer som man kan sätta under sig, då har man då sin väg uppåt säkrad i alla fall. Så därför så tillsätter man två personer. Och efter en tid så kommer de där två personerna också att tillsätta ett antal personer. Så han säger, vad han säger är att personalstyrkan tillväxer på det här sättet som en pyramid. Och sen hans andra axiom är också, han säger att byråkrater tenderar att ge jobb åt varandra. Så att om han i toppen här skriver ett PM, så skickar han det sen till en nivå ner för lite korrigeringar som då ändrar. Som skickar det till sin kollega som lägger till lite grann. Som skickar det till en nivå ner för lite kontroll och så drar de ifrån lite grann. Så går det hela vägen upp igen. Så att 7 personer gör samma jobb som en man gjorde förut. Det här blev en sensation, kan man säga. Det blev en sorts bestseller. Och det brukar kallas då Parkinsons lag, Parkinsons law. Den formuleras på lite olika sätt, men det är grunden av det hela. Det är den här. Och den kom så småningom i bokform. Där har vi den. Och har gått i hundratals bokupplagor, ligger kvar som sådana klassiker i Penguin Management bibliotek och lite sådär. Litet urval av översättningar, ryska, polska, franska, tyska. Och det intressanta är nämligen att han genom sina studier, lite halvt på allvar, halvt på skämt, så har han ju konstaterat att den här tillväxten av byråkrati via kalkyler, så kan han kalkylera att den är 6%. Det är exakt vad han säger. Och det är exakt samma tillväxt som man nu då såg i de här på de svenska universiteten. Och jag tror att det finns någonting här som är rätt viktigt. Därför att Parkinson levde i en tid när det var möjligt att anställa människor. En byråkrat kunde anställa ett par personer och ha under sig. Det går inte längre. Det finns inte.
Så vad gör man då om man är i den här mellanplatsen i organisationen, det här lagret, och behöver skaffa sig makt och position? Ja, vad man kan göra det är att man kan installera ett antal, eller låta anskaffa ett antal system som ska kontrollera de andra i organisationen, som de måste arbeta med för att mata in siffror och liknande. Sådär. Och jag tror att det finns ett liknande axiom som Parkinson säger här också, att ett datasystem tenderar att ge jobb åt minst två andra. Man kan tänka sig att vi börjar med att vi har ett enkelt system för att, så att säga, mäta bara intäkterna eller någonting sånt här. Där, hur mycket pengar får vi in? Liksom pengar där. Vilket är bra. Men det kan man ju sen då argumentera väldigt övertygande och säga att det spelar ingen roll hur mycket pengar vi får in. Det intressanta är ju om vi får in så mycket som det var som vi hade planerat. Alltså måste vi införa ett budgetuppföljningssystem, ett planeringssystem. Och även om vi får in det där som vi har planerat, så behöver vi också kontrollera om det är så att folk verkligen jobbar eller om våra försäljare bara sitter och petar sig i näsan hela dagarna. Så att vi bör införa ett tidrapporteringssystem och uppföljningssystem av det här. Och det här kan man bygga på. Efter ett tag här så betyder det här då att den centrala ekonomiavdelningen, de har så mycket att göra så de hinner inte med att göra det de gjorde förut, till exempel att betala ut folks lön. Men då kan vi införa ett system för egen rapportering av lön. Så liksom lägger vi ut det på perifin på att folk ska göra det där. Som samtidigt då också får ta väldigt mycket tid till att mata in siffrorna till alla de här uppgifterna, datasystemen som ska in. De här siffrorna brukar efter ett tag bli så många då för den centrala avdelningen att det blir så många att det är svårt att hantera dem. Så inser jag att vi behöver nog skaffa oss ett sånt här business intelligence-system som hämtar från alla sidor. Och på något vis sätter ihop det här. Och då blir det som den finansiella institutionen som jag kollade på här i Stockholm för ett tag sedan. Att där ledningsgruppen varje månad, när de då ska leda företaget operativt på månadsdrift, får en bunt med 75 sidor med tabeller. Två dagar före sitt möte. Och det är inte så att de sitter och läser där. Men då kan man säga att vi kanske kan bygga ett system till som kanske tar alla de här siffrorna och sen så presenterar de på något annat sätt. Jag säger, buntar ihop. Så att det tenderar att tillväxa och tillväxa mer och mer över tid det här. Och jag tror att det här är en viktig fråga. Därför att vad det handlar om, det är inte egentligen någon effektiv styrning av organisationen. Den är inte effektiv när man får 75 sidors tabeller att gå igenom där. Utan vad det handlar om, det är det här har blivit ett sätt för en central byråkrati eller en medelbyråkrati, så att säga, ett medelskikt så här, lite under ledningen, att skaffa sig makt. Att befästa sin position. För vad ska vi ha dem till egentligen? Det är de som är ute där som faktiskt gör jobbet. Jag menar, det är lärarna, det är läkarna, det är sjuksköterskorna. Det är de gör det faktiska jobbet. Men vi betynger dem nu med mer och mer administrativa uppgifter som bara är till för att motivera att vi har en mellanadministration. Arbetet blir mer och mer styrt och mer kontrollerat. Och det som är tragiskt med det är att det kunde vara precis tvärtom. För det är precis det vi vet att nätet, en öppen information, öppen data och så vidare kan göra. Och det finns exempel på det. Bra, alltså man pratar då med byråkratiska, men det går inte att göra på något annat sätt. Vi måste ha alla de här styrsystemen. Men det går faktiskt att göra. Det här är en sån ansedd tidning som där, Harvard Business Review nu där har vi sådär. Som här om numret hade en alldeles underbar artikel som heter First Let's Fire All the Managers. Och man kan konstatera att behöver vi verkligen hela den här centrala byråkratin? Nej. Och det här är inte då ett teoretiskt exempel, utan det är ett exempel från ett har en tomat där, det betyder inte att man ska kasta tomater på cheferna, utan det är nämligen ett tomatprocessingsföretag i Kalifornien som man beskriver här, som har inga chefer, inga rollbeskrivningar, inga hierarkier. Där om jag jobbar vid produktionsbandet och jag ser att här behövs nu vakuumpressanläggningsmaskin för våra konservburkar, så har jag rätt att köpa den för 1 miljon.
Och det här, han som leder det här företaget, han insåg, beskrev som sin så att säga, uppenbarelse att någon gång att jag fick de här blanketterna med folk som begärde att vi skulle köpa en sån här grej. Och så jag signerade dem bara, sen så efter något tillfälle tänkte jag, varför signerar de här? Kan jag säga nej? Vet jag överhuvudtaget om det här? Finns det inte? Det är ju de där ute som vet om det finns. Och det intressanta är att den här modellen fungerar därför att man kan ha öppen information. Om alla, även de som står ut på bandet, har tillgång till informationen om hur det går för företaget, så kan alla också fatta de här besluten. Vi kan ge dem ansvar att ta beslut. Ska vi köpa in en ny vakuumpump för en miljon? Ja, jag kan se. Vi behöver det. Och kommer det här. Så att det finns den här möjligheten att på ett helt annat sätt sprida ansvar, sprida beslut, delegera ut beslut och få mycket livkraft i organisationen. Den här tomatfabriken har 400 anställda. De har en omsättning på 5 miljarder. De är globalt marknadsledande i sin nisch. Så det är inte någon litet källarkollektivexperiment eller någonting sådär. Men då kräver det att vi måste vända upp och ner på det här. Och tyvärr så är det då här då att IT och den här hierarkiska strukturen passar väldigt bra ihop. De gifter sig med varandra, de förutsätter varandra och de skapar, de lockar fram det sämsta hos varandra. Och här kommer då nästa grej. Vi måste på något vis försöka storma det här. Vi måste försöka få bort inte bara systemen, inte tekniken. Det är inte tekniken som jag är emot egentligen, men hur den används för att styra och kontrollera istället för att delegera och ge ansvar och befogenheter ut i organisationen. Och det där tror jag som det behövs någon sorts uppror för liksom någon sorts ny enkelhet. Vi behöver faktiskt inte alla de här styrsystemen. Vi behöver enkla nyckeltal att styra mot. Och det tror jag man känner de flesta organisationer. Kan vi ha några enkla nyckeltal så skulle det funka betydligt mycket mer. Vi skulle få betydligt mycket mer tid för kvalitet i arbetet. Ska jag stanna där? Jag vill höra mer. Jag vill höra dina värsta exempel. På den här typen av byråkratisering? Ja, och system. Ja. Som sagt... Det här skolsystemet som du är frågan om här, det börjar i en bra idé. Låt oss försöka se vad barnen ska lära sig. Och låt oss pricka av det här så att även föräldrarna ska kunna se att det här har gått ihop. Men det skalar inte när man har då, som den här läraren beskriver, jag har 4 klasser, är ansvarig för 10-talet ämnen, det är 25 elever i varje klass. Vi sätter 5-10 delmål varje termin. Varje delmål är graderat i 4 olika betygsgrader. Multiplicera detta och du får 12 000. Och då fungerar hennes system på det sättet att när hon går in så kommer hon in på en startsida. Sen går hon till klass. Sen så går hon till ämne. Sen så går hon till IUP. Den individuella utvecklingsplanen, sen så går hon till en elev och sen så klickar hon sig ner till delmålet och sen så klickar hon sig ner och där har hon 4 olika saker att klicka på. Det är en elev i klassen. Sen ska hon till nästa elev. Då måste hon klicka sig upp, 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 upp klassen. Ner, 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 ner. 1 av 4 betyg. Upp, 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 upp. Ner, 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 ner. 1 av 4 betyg. Det tar orimlig tid. Helt enkelt. Sen tror jag att de flesta nog känner igen det här också utifrån vad man har, reseräkningssystem, tidsystem. Rätt vanligt visar det sig att folk faktiskt frivilligt gör sånt här utanför arbetstid. Man tar hem det här och gör det på kvällen för man har inte mage att slösa bort 2 timmar på reseräkningssystemet som man kunde lägga på patienterna eller på sina elever eller på sitt riktiga jobb. Liksom. Vilket är... Och hänger man på, jag menar, när jag hänger på Twitter och Facebook så ser jag det här ibland också. Folk skriver sent på natten. Så liksom, när stackars läraren säger, nu har jag försökt sätta betyg i 10 dagar. Det går fortfarande inte. Snälla, kan jag få använda papper och penna istället? Jag kan tänka mig att betala det själv. Där. Det är tänkvärt. Fast... Är det så lätt att göra någonting åt? Alltså vi är ju på något sätt slavar under det här. Ja, vi är ju det. Alltså, så att vi behöver göra någonting åt det. Det behövs någon sorts
Det bisarra är att man inte utvärderar det här. Man mäter så att säga inte hur mycket systemen i sig kostar. Man mäter allting annat, men inte det. Nej. Det kanske är ett system för utvärdering. Ja. Det saknas ett system för utvärdering. Ja, kanske det. Jag tar det där. Ja, nej, men det här, jag tycker det här är någonting som går så att säga djupare och längre än att jag menar, många system är lite dåligt gjorda. Liksom. Det är klart att man kan lära sig det. Man kan komma förbi någon korkad symbol eller något sådär, komma ihåg att det ligger där under. Sådär. Men tendensen till allt mer styrning och allt mer kontroll, den tycker jag är djupt olycklig och den behöver vi vända. Alltså det är, man kan ju fråga sig, vi lyckades i det här landet bygga upp liksom världsföretag som SKF, Ericsson, Atlas Copco, ASEA och en massa saker. Utan de här försöken. Jag sitter total kunskap. Jag sitter här och funderar på hur det gick till. Liksom, när, hur satte de betyg liksom, med papper och penna? Någonstans måste det föras in i ett system i alla fall. Ja, det gjorde det. Så hur gick det till innan? Karbonpapper kanske. En gång. När blev det digitalt? Liksom. Jag har så svårt att tänka mig en värld som inte är digital. Liksom. Ah, men jag har handskrivna betyg hemma. Så jag kan så fast, sen blev de maskinskrivna och sen blev de osynliga och fanns inte. Så nu är det jättesvårt att få tag på betyg som man kanske behövde för att de ligger någonstans i något system som ingen vet. Mina är sjukt svåra att få tag på. Jag kan tänka mig. Om du då har, du har kanske 200-300 sådana här omdömen som du har fått per termin. Vad som händer är ju också det att efter den här läraren då ska skriva sådana här delmål och skriva också bedömningsgrunder för alla de här hundratals delmålen per ämne, per klass, per elev, per termin. Så tittar man verkligen på den där så ser man, vad står det i delmålet egentligen? Då står jag, eller i planen står det till exempel, ja den här terminen ska vi öva i engelska på att läsa, skriva och prata. No shit. Det är liksom det som jag därför att det finns inte en möjlighet att göra såna detaljerade mål på alla plan. Det blir liksom klipp och klister och så blir det väldigt schablonmässigt. Och då är det ju så att det är liksom det som jag hade förväntat mig att skolan skulle ge mina barn. Och det här vad det här också betyder, det är också att det som saknas är någon sorts tillit. Vi litar inte på att lärarna faktiskt kan vara pedagoger och lära ut saker, utan vi ska kontrollera dem in i minsta detalj, liksom nedbrutna i mål. Läser man sen också vad det står där, liksom hur ska man också fylla i ett särskilt fält. Hur ska skolan hjälpa dig att utvecklas mot det här målet, nämligen att läsa och skriva och tala engelska? Så ja, då måste läraren fylla i här. Sen. Ja, vi ska ge dig övningar på det. Men det här är väl inte bara i skolan? Det gäller väl liksom Skatteverket, Försäkringskassan, sjukvården. Ja, absolut. Liksom. Visst. Nej, du frågade om ett av de värsta systemen. Ja, så jag tog men det, är det lika illa över hela brädan? Liksom? Finns det några ljuskorn? Alltså det väldigt typiskt är ju att det är lika illa över hela brädan för oss vanliga människor. Därför att när vi ska komma i åtnjutnaden och förmånen och så här, så måste vi fylla i enormt mycket saker. Men om man tittar på, då, på riksdagen, hur mycket, vad de behövde fylla i för att få ut hyresbidrag. Det här som Juholt fyllde i fel då. Liksom där, va? Det är en annan fråga om han fyllde i fel med flit eller om han var korkad eller vad han nu var. Men faktum är att det är slarvigt stencilerat papper och så är det någon sån här rad du ska skriva in. Liksom, så här mycket har jag hyra. Liksom. Ingen av oss har ju fått någonting alls överhuvudtaget. Närheten har liksom bidrag på någonting sånt där. Men det är ju ett tecken på att den här typen av kontroll den utövas från mitten av pyramiden och neråt. Inte uppåt mot de som sitter i toppen. Så att de som bestämmer aldrig märker något? Nej. De behöver inte mata in de här. Rektorn behöver inte använda tidrapporteringssystemet på högskolan till exempel. Jag jobbar på en statlig myndighet. Ja. Jag känner igen mycket av det här du berättar nu. Då. Och känner igen där också det här behovet ibland. Man känner av att vilja göra uppror när man ska fylla i palasso eller förstå aggress och webbinfo. Vad var det nu man gick in för att hitta fakturorna då? Ja, så vidare. Och vi känner ju också ibland det här behovet av att kanske behöva göra uppror. Men hur gör man uppror då? Mm, precis, när alltså, börjar man ifrågasätta? Vägra palasso. Ja. Det är palasso för en okunnig. Ja, det är ett system där man bokför tid och reseräkningar. Okej, okay. Och det är jättejobbigt.
Nej, inte sådär jättejobbigt, men det funkar inte ibland och tar väldigt lång tid. Och det är sånt där man gör efter 16:45. Mm. Mm. Vad är konsekvensen om du skulle låta bli? Man får inga pengar. Nej, precis. Okay. Det drabbar ju bara en själv om man börjar strejka på de grejerna. Vad liksom. Vi gör är alltså en slags strejkfond för systemstrejkare, kanske det. Å andra sidan så visar sig då att ibland händer faktiskt ingenting om man struntar med systemet. Jag vet, en annan statlig myndighet där man för några år sedan bytte ut tidrapporteringssystemet. Och när vid det mötet, så här stormöten med personalen, när man då skulle berätta att det nya, eller informera om det nya tidrapporteringssystemet, då råkade man lite försäga sig, och då framgick det att under flera år bakåt så hade ingen tittat på personalens tidrapportering överhuvudtaget. De hade inte spelat någon som helst roll för någonting. All tid som hade lagts ner på att lägga de här bara varit bortkastad. Därför att det var någonting som inte funkar. Och tyvärr är det rätt ofta så att vi jobbar med de här systemen, men sen så ändå så på till när man sen vill så att säga få ut någonting ur dem, så visar nej, men det går inte för att någonting. Man kanske behöver ett system för att få... Exakt. Men lösningen är alltid ett system till. Ja, precis. Där. Och som en kollega som är från konsult också konstaterar, han säger så här, ja, jag har aldrig varit med om att avveckla ett system. Vi bara skapar nya, och de här gamla, det finns alltid något skäl, någon hittar alltid något skäl till att de också ska finnas kvar. Det är någonting som de gör. Det brukar ju säga, det är alltid någon som får lön för att de finns där. Nej, men det finns någon som då har det i sin position. Att jag behöver det här systemet för att upprätthålla min position i organisationen. Jag tror att man måste förstå det. Nej. Och det är också därför det finns så många olika. För det finns alltid någon som säger, nej, det där funkar inte för det jag vill göra, för jag är så speciell. Så kan det vara. Så jag vill ha ett eget system. Men man kan säga här, det hoppfulla är ju här att Parkinson faktiskt... Parkinson verkade vid en tid när man faktiskt hade den här föreställningen att bara vi stoppar in mer folk så blir det mer gjort. Det var faktiskt den tanken man hade. Va? Och han kunde rätt effektivt punktera den. Och säga, nej, så är det inte. Och så kom några andra här också som kunde visa på det här. Men jag tror att vi idag skulle kunna visa på att det är inte så bara att ytterligare ett system faktiskt löser problemet. Ytterligare ett system faktiskt skapar, i det här läget skapar mer problem än det löser. Men det här känns som att stapla liksom dåligt utformat tegelstenar ovanpå varandra, blir högre och rankar och rankar, och någonstans så händer det ju något, eller hur? Visst gör det? Ja, kanske. Ja. Jag hoppas det. Ja, vi får hoppas det. Fast man ska ju också vara medveten om att om syftet med de här systemen att effektiviseras, så är det ju inte alla som är inne på att det ska effektiviseras. För som Parkinson också säger, att en arbetsuppgift har exakt den tid som den är avsatt för. Alltså, så mycket tid som du sätter av för en arbetsuppgift, så mycket tid kommer den att ta. Oavsett hur väl du vill effektivisera som ledare eller chef eller strateg eller vad det nu kan vara. Så att det där är ju också, alltså det är mer en struktur. Ett strukturproblem tycker jag än att vi har fastiga system. Det finns två strukturproblem här. Det är också det att Parkinson, han hade så att säga bara att kämpa mot byråkraterna. Därför att blankettritarskrået var inte en global multimiljardindustri med marknadsföringsmuskler och professionella säljare där. Ja, då var det satt vi lite damm i ett hörn. Men det är vad vi har nu. Så att vi har ju faktum. Byråkraterna och IT-säljarna, IT-företagen i skön förening, som jag vill gärna sälja på ett nytt system och jag vill gärna ha ett nytt system. Att där är det ett större motstånd, ett dubbelt motstånd faktiskt. Men jag tror som sagt att man behöver inte vara pessimistisk, man kan gott vara optimistisk. Det går att vända sådana här utvecklingar. Vad ska vi göra? vad kan vi göra för mikroinsatser? Det som de här säger det som folk gör då, man kan läsa till exempel de här skolsystemen och säga, jag ger upp, jag säger upp mig och flyttar till någon skola där man inte har det här systemet ännu, men det är klart, det går ju bara till en viss gräns förmodligen här. Men jag tror att det gäller faktiskt att ställa de här till svar och säga, berätta för oss exakt vad ni sparar. Så den skola som först tar bort ett sånt här system kommer få alla de bästa lärarna till sig?
Jag tror det. Den stående frågan på en anställningsintervju är: hur många administrativsystem har ni? Ja. Kan du tänka dig att arbeta utan administrativa system? Ja! Hur mycket är det värt? Ja. Hur skulle det kännas? Jag kan gå ner så här mycket i lön om jag slipper an. Jag tror vi pausar där och så ska vi istället kolla vad som hände på Tekniska museet. Vad det fanns för sköna system på 1800-talet när de använde bly i smink för att liksom, ja, sminka varandra. Så det är tydligen väldigt effektivt, men vi kollar. Över till TDH. Hej, jag är på Tekniska museet och jag sitter i bion och ja, tittar på film. Det är här du sitter. Du sitter på filmen, ja. Men Ben, du får komma med. Jag har grejer att visa. Oj, då kör vi. Nils, ska vi prata peruker? Nej, det här är Babsans peruk. Den här finns här för att vi har utställningen 100 innovationer, smink. Det är en bra uppfinning, en bra innovation, tycker unga människor. Så att här har vi samlat ihop sminksaker som vi har i våra magasin. Men vad jag är mest fascinerad av när det gäller smink, det är bly. Tänk att man gjorde så, att man tog bly, stoppade i burkar, ibland krukor, ibland glasburkar, och man gjorde liksom blyvitt på samma sätt, alltså. Man la det i gödselhögar, och den värmen, fukten, koldioxiden som utvecklade sig omkring blyet gjorde att det blev blyoxid på det. Så att man öppnar de här sen, skrapar av blyt, och det använder man och rör ut med linolja, eller drar man det i ansiktet. Och då får man som en porslinsy, så damerna hade i mitten på 1800-talet alltså blysmink och såg ut som porslinsdockor. Och det fantastiska då, som är kul att påpeka, det är att då hade man gasljus, du vet, i taket också. Slocknar gasen och strömmar den ut i lokalen, och det får man ju liksom, det är ju farligt på lång sikt, men det första som händer, det är att det reagerar med blyoxiden i ansiktet och det ändrar färg från vitt till grått. Så under en fin middag i Stockholms finaste salong så kunde damerna vid bordet grådna. Inom loppet av några sekunder så fick du grå gäster istället. Det är inte roligt, men sånt kunde hända. Det låter inte sunt alls. Nej, sen är det livsfarligt, blyförgiftning och sånt där. Men det är väldigt bra färg. Och hur var medellivslängden där på mitten av 1800-talet? Man hade inga finnar. Nej, shit, vad snygg du är. Eller hur? Jag har faktiskt purat näsan idag. För att undvika att vara så röd. Men ja. Den här, alltså Tekniska museet. Var... Nils. Ja. Nils. Ja, det, så säger vi alltid. Mm. Eller hur? Men ja, blysmink. Någon som skulle våga prova nu? Nej, kanske inte. Det är så här, ja, du är arkeolog, har du liksom hittat några så här, alltså, fynd av liksom, där liksom, skelettet har försvunnit men blyet är kvar? Liksom. Nej, men jag funderar lite grann på, det kan ju vara så att det faktiskt bevarar skinnet. Mm. Det blir en mumifieringsprocess. Det är ju för sig spännande. Antirynksmink. Ja, just det. Last forever. Ja, men det finns väl någonting i det här med att se att någonting är väldigt in och någonting är mod och är väldigt hypat eller så, att man kan se det finns skadeverkningar som man inte upptäcker förrän liksom senare. Fråga 1800-talets botox. Ja, eller jag var det som är silikonblattare eller vad det heter. Nej, förlåt. Nej. Sorry. Vi tar det. Sudda bandet. Backa. Nej, däremot tänkte jag på Marie Curie som sprang omkring med radioaktivt ämne i fickan och tyckte det var coolt, för det lös lite häftigt. Ja, men det kanske man kan gå tillbaka, vi kan titta tillbaka till 50-talet någonstans, så var ju alltså bilen var ju som
bang, toppen av allt modernitet, det coolaste som fanns. Allting gjordes i style av bilar. Brödrostarna såg ut som bilar, liksom mycket krom och grejer och sånt där. Jag har en sån. Vilket ju, ja, det var väldigt tufft då, liksom, men så småningom ska man säga, men vänta, det finns vissa baksidor av bilismen också. Särskilt när vi får upp den på massnivå, när det skalar upp. Då. Hur menar du nu? Pratar du köer nu? Jag pratar köer, avgaser, saker. Ja. Det här är ju ett system, eller på sätt system, jag pratar system. Det här är ett program med förkovran som ämne förstås. Och en sak som jag brukar ju komma med ett boktips, ingen brons utan boktips. Det här känns ju givet att Jordas bok ska naturligtvis lyftas fram, en jävla skitsystem. Förbannade jävla skitsystem, till och med står på baksidan, men det räcker med. Nu är det här ett familjeprogram, så nu tar vi bara. Kan du liksom berätta, vad får man i den här boken, nu när du sitter här? Man liksom får ju en liten genomgång, eller det kanske är bättre att du berättar. Förlåt, du har läst tillräckligt. Så. Du har läst den, okej, det har jag också. För sig. Nej, men det är lite goda exempel, eller dåliga exempel kanske man ska säga, på hur det kan vara. Och framförallt hur det ökar stress och ohälsa just att drabbas av det här med system som inte funkar som man vill eller som de borde. Eller som bara är allmänt äckliga för att de är så krångliga att förstå sig på och användar. Vad sa du? Ovänliga eller användarhatiska? Nej, du sa något annat som också var bra. Fientliga var det. Ja. Sen kan man ju också gå kurs om man vill på universitetet och lära sig byråkratins makt i den demokratiska staten. 7,5 poäng. Kanske är någonting. Vet man inte. För det är ju så att det handlar mycket om makt, precis som du är inne på. Ja. Jag tror vi nöjer oss med det för idag. Och så ska jag säga hej till Isabelle. För hon är min nästa dotter. Hon står till och ropar hej pappa. Hej Isabelle. Hej Isabelle. Nästa vecka så har vi Super-Anton här. Anton Johansson. Han ska prata om hur man blir en kickass e-handlare. Han har drivit upp Hedler.se till liksom hörlurstoppen i Sverige. Och googlar du hörlurar så är det Hedler som kommer upp. Och han ska berätta hur man gör helt enkelt. Så det kommer då. Och nu, ja. Vi tycker jag att vi tar en applåd till exempel. Vi tar en applåd för oss själva och för publiken. Ha det bra, tills nästa vecka. Hej då. Rulla vignett.